Har du också alltid velat vara freaking rövrik? Men vi vanliga dödliga, vi kan inte relatera till detta. Vi vet inte vad det innebär. Vi kan inte imagine hur det är att ha så mycket pengar. Men då är det ju tur att det finns YouTube-kanaler som Architectural Digest, vars hela grej är att de visar upp extremt dyra hus. Det här är ju något av det sjukaste. Titta på de här priserna. Vad står dollarn i? $1, $2, $6 $9.70, alltså typ gånger 10. Och jag tror jag har hittat en av de dyraste husen på deras YouTube-kanal. Inside the 195 million Bel Air Estate. Det här huset kostar, återigen, ta in det här. Om vi tar 195, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 freaking miljarder kostar det här huset. Det finns fontäner. Welcome to Chartwell, one of the most incredible, iconic properties in all of Los Angeles. Ja, det måste det fan mig vara om det kostar 2 miljarder kronor att bo där. Här har vi då Drew. Drew ska visa oss runt här idag. Det är verkligen sådana här riktiga Alice i Underlandet-träd. Förstår du vad jag menar då? Den här typ onda drottningen. Är det snyggt? Jag vet inte. Ja, det blev väldigt symmetriskt. It's situated on 10.4 acres with views from downtown Los Angeles all the way to the Pacific Ocean. Jesus Christ. Jesus, tillhör det här också? Vilket, vänta, stopp. Vad är det man får för de här pengarna? Är det bara den här klumpen? Ja, den här får du ju, för de visar fontänen innan. French Chateau with 6 bedrooms and 13 baths. Vänta, 13 badrum? Återigen, ja, du ska fan få många badrum för pengarna om du lägger 2 miljarder kronor. Med 13 badrum. Sen när behöver man 13 badrum? With 6 bedrooms. 6 sovrum och 13 badrum. Hur fan går den matten ihop? Det känns väl rimligt att det är fler sovrum än badrum. Canyon trails and golf cart paths. Men stopp! Vad är det här? Vem har det här hemma? Det var ju som en skog. Det är som en skog i trädgården. Var fan ligger denna någonstans? För att när vi såg den här jävla drone-bilden uppifrån, då var det jävligt klippt och trimmat och fyrkantet. Det är det inte här. The secret tunnels. Vänta, the secret tunnels? The pool? House, the tennis court. The French Gardens, tennis court, the yeah. Garden Pavilion, yeah. The Redwood Grove, the 40-car Motor Gallery. Absolut, ja, ja, men jag ska bara... Hej, välkomna hem till mig, min skog, här är min skog. Det finns inte jättemånga människor i världen som har råd att köpa den här skiten. Hur många har 2 miljarder att lägga på ett hus? Det är en jävligt liten marknad. 12,000 bottle wine cellar. 12,000 bottle wine cellar. 12,000, de har alltså plats i 12,000 vinflaskor i sin vinkällare. Det finns plats i 12,000 vinflaskor. Sen har vi även damm. Ja, det är en kojdamm. Det har fler hemma, det kan jag säga. Den känns inte speciellt 2 miljarder kronor. But it will also be nearly impossible to ever put 4 contiguous properties together like this. Det är alltså 4 stycken properties ihop här. Det är 4 stycken olika hus på samma plats. 2 miljarder kronor. Ja, det är ju bara 500 miljoner kronor per hus. What a bargain! Come on in. Check it out. Här är så smörkig och sån här, Drew. This home was built in 1930 and the late Jerry Parenchi. Who the fuck is that? Who this old fart? Är det han som har byggt det? Hur hade du råd med dig? Hur hade du, din fis, 2 miljarder att lägga på det här? Det måste ha kostat mer om man tänker på att bygga upp det från grunden. He shortly thereafter purchased 3 contiguous lots, amassing 10.4 acres. Ja, det är fan med mig huge, alltså, det måste man ändå säga. Det är ju det här huset. Det är allt det här. Det är det här. Det här. Det där. Jag antar att det är det här också. Det är hela den här skiten. Var är det här skogen? Var är skogen någonstans? And probably never to be duplicated again. When you drive up Bel Air Road, you come to the most amazing... Man vet också att det är ett stort hus eller stort tomt när det finns en fucking karta. This estate has 4/10 of a mile of street frontage. Playboy Mansion, half that. Playboy Mansion, half of that. All right, Drew. Chilla, det behöver inte vara någon sån här kukmätartävling. Det behöver det faktiskt inte vara. Jag vet att man nog ska lägga 2 miljarder på huset. Men det behöver inte vara, det behöver inte jämföra med Playboy Mansion. Alltså, det är onödigt. Phenomenal carob trees that have been pleached to give this continuous shape effect. Jävlar vad han myser alltså. Han alltid... Jag vet inte om han är mäklare för det här huset. Det är tanken att han ska sälja det. Jag tror inte det är han som äger det. Jag skulle gissa på att han är mäklare. Fan vad han myser när han ska sälja detta. Han bara, det är typ det dyraste huset någonsin. Och jag ska ta en katt av detta.
Arriving at the front of the house, you might recognize it from the iconic TV show, The Beverly Hillbillies. Nej, I'm sorry Drew, jag känner inte igen det från The Beverly Hillbillies. Limestone and black marble flooring. Alltså det är ju fint och så här, men det är, vi ska komma ihåg, 2 miljarder svenska kronor. Får jag dem här på köpet eller? Det måste finnas ett till att impress mig nu. Ambassadors, foreign dignitaries, all would come, enter through the foyer, into the main salon. Hur vet du det? Han är bara så här, massa kända diplomater och annat kommer från the entrance. Enter through the foyer. The foyer in i den här main salongen. Finns det någon fakta på det? Finns det någon bilder? The parquet de Versailles flooring was shipped in from Europe. It's 18th century and it took the French artisans 3 months to install. Jesus Christ. De skeppade alltså in något specialgolv från Europa som sen tog 3 månader att ligga. Är det värt det? Alltså, titta på det. Det ser ut som vilket jävla trädgård som helst. 3 months to install. And from here? Vänta nu, backa några sekunder. What is going on here? 2 miljarder? Då vill jag inte säga sån här skavank. Vad är det här? Där är det ju någon jävla sak. Vad är det för någonting? Vad är det här? Den pluggen är för fan utanför väggen. Kom igen. Drew, vi ska lägga 2 miljarder här. Du får fan mig step it up. Vad är den här notchen här? Det är ju smuts. This dining room seats 24 people, but what's incredible about this room are the panels. Jesus Christ, det är så riktigt jävla, något jävla 1700-tals slott. 18th century, and if you look closely at these wood instruments, you'll see strings on them. Men är det snyggt? There's 5 kitchens. There's 5 kitchens! 5 kök! 5 kök! Vad ska man laga dem? När behöver man 5 kök? Eller det kan ju inte vara att man ska bo här ensam. En familj kan ju inte bo här. Alltså det får ju plats för fan hur mycket människor som helst. Vad är tanken att man ska ha det här huset till? Jag förstår inte det. Jag förstår inte motiveringen till varför man skulle köpa det här. Hur många barn ska man ha för att det ska vara värt? Så vi behöver 5 kök! Ska lagas mycket falukorv och makaroner? And now we're at the bar. I feel like I'm in one of the Harry's bars. Anywhere around the world. The bar is made of maple. Television pops up in back. If the walls could speak, they would tell incredible stories. Jag försöker verkligen sälja den här skiten. If the walls could speak, they would tell incredible stories. Det skulle ju faktiskt de flesta. Du kan ju åka till något riktigt nedgånget helvete, typ i såhär Vitryssland, så kommer de vägarna också tell incredible stories. Screening room as well. The panels slide open, revealing huge speakers. And at the push of a button, the screen comes down. Is it like that at your house? Vad hela ska vi gå in till the ballroom? Mitt vardagsrum här. Och så klickar man på knäet så hela väggen bara. And over there. Oh Drew, what a man. Han försöker verkligen sälja det här. And over there. Och sen säger plötsligt är han där och spelar piano. Mr. Prancho loved to entertain. Vem fan har det här hemma i sitt vardagsrum? Att man har som en jävla draperi som bara öppnar, som väggar som öppnar upp sig. Och där är det som en scen. Vem fan har en scen i sitt vardagsrum? And through these double doors, guests could just step out and enjoy the view. Jävlar! Alltså, man måste fan ändå, jag har ju varit skeptisk hittills, men man måste ändå ge dem att den här viewen är fan sjuk. Nu är det jävligt dasset just den här dagen. Jag vet inte om det bara är LA som är väldigt polluted och allt det här bara avgaser, för i så fall inte så nice. Tveksamt om det är värt 2 miljarder dock. Man hade ju tappat bort varandra här. Tänk dig såhär om du och din familj skulle bo här. Man bara, är det någon annan hemma eller är det bara jag? Det hade ju tagit timmar att hitta folk. Men bara, var är de någonstans? Jag får veckla ut min karta och gå runt och leta. Let me take you down one of these cascades. Trust me, you've never seen anything like it. French architects. What's that? Vad är detta? Vad är de här boobsen? Ja, om inget annat, det vet han också, titta på han. Han tittar rakt ner på löven och bara varför har inget tagit bort de här löven? Vi ska sälja det här för 2 miljarder, you guys! 1000 trees and plants onto the ground. 22,000 trees and plants. Ja, de rika, de kan. Seeing it in the daytime is one thing. Sing at night, something completely else. Jävlar skiten blinkar som om vi har någon jävla stjärnhimmel. Vad är det som händer? Vad är alla lampor? And here we arrive at the Grand Fountain. The Grand Fountain. För 2 miljarder, den är inte så imponerande. Återigen, de pekar ut saker som är så här. Det här hade du kunnat skita. Jag skiter verkligen i fontänen. Det är inte så. Vill man bo här, man har inte vågat röra någonting. Man vet att allting är så pissdyrt. At its best. Symmetry at its best. Nice, my dude. Symmetry. I'm sure that's a serious sliding hill if we had any snow. Don't get any ideas. Let me take you to see the pool. Okay, let's go to the pool. Again, the pool.
Det är så, tänk bara ta så bara, jag känner för att gå ut och bada. Ta då typ 10 minuter att gå till poolen. Så jävla ovärt ändå. Vill man inte ha det lite mindre, lite tajtare omkring sig? Eller? Jag vet inte. Jag har aldrig bott i något så här stort sätt. Jag kan inte relatera direkt. Jag tror inte ni heller kan. Det där är det poolhouse. Det är bakgrunden där. Det där är det poolhouse. Det där är större än ett vanligt hus. So large in nature, cascading rock garden that leads you to the pool area. Det är stort alltså. Titta vad stor den här poolen är. De är på andra sidan. Drew står som en liten tändsticka. Enorm. Det är som en sån här jävla OS-pool för tusan. Jag kunde jobba på krukorna för palmerna. De är faktiskt inte så fina. De ser ganska tråkigt. You have a round bar over here and a great hangout inte area. Bar, ja. It has a absolut, full kitchen. Absolut, två barer. And you gotta come see this. Vänta, stopp. Du har alltså ett omklädningsrum. The pool house har ett omklädningsrum. Ja, för att det behöver du när du är hemma. Eller vadå? Man behöver ett omklädningsrum hemma. And a woman's. Vänta, det finns två omklädningsrum. Ett för män och ett för kvinnor. Ja, men såklart. Såklart, vad trodde jag? And these are the secret tunnels. Tunnels that what the hell is happening? You from the pool to the house to the outer walking grounds. Luciano Pavarotti used to visit Chartwell quite often and he used to love to come down into these tunnels and practice. Nej, Drew, nu ljuger du fan. Alltså, nu är det nu bullshitar du. Pavarotti brukar komma hit för att han älskar att sjunga i den här tunneln. Nej du, det tror jag inte på. Nu Pavarotti har sjungit på de största jävla operorna i världen. Han kommer inte till den här jävla tunneln för att sjunga. Hello! Jävlar, Drew är verkligen försålt det här huset. Han gör allt. Right down here, you can either go to the pool where we just came from. Det är så fett obehagligt. Tänk, jag hade inte vågat vara här nere om jag hade det här huset. För det första, man kan inte vågat vara i det här huset generellt. För det är för stort. Man kan, om någon bryter sig in har man noll koll. Tänk att gå ner här nere, ensam, i de här jävla katakomberna. Wait till you see this. Oh, jävlar, fan det som we händer call- nu. Nej. Det börjar fan spåra nu alltså. Vad är det där för någonting? Vad är den här ingången? Nu någon behöver dra i bromsen här och stoppa. För att alltså, det har ändå varit classy hittills. Men nu börjar det ju verkligen bli Disneyland av hela grejen. Vad är det här? It was first seen by one of the landscape architects over in Italy. And this is a replica. It's made out of papier-mâché. Den är byggd av papier-mâché. Ja, det låter inte så jävla exklusivt. Den ser inte speciellt exklusiv ut heller. Det ser ut som Disneyland. Jag vet inte om de har försökt åstadkomma någon sån här dödskallegrottan-grej. Men du är inte fantomen. Chilla. Try to keep up. Try to keep up. And listen to those rolling streams. With its koi pond. Nej, koi-fiskarna igen alltså. Det är inte så imponerande. Min moster i Trelleborg hade koi-fiskar hemma. Det är inte imponerande. Det här är då sjukt. It feel like you're in the middle of Bel Air. This is truly. Det är så, stackars, titta den här mannen. Han bara, fy fan. Vad är det här för jobb? Jag ska behöva köra runt massa rika idioter på deras egen jävla trädgård. The back of the main house. And now we're arriving at the Redwood Grove. Jeez, nu är vi i skogen. Look at these majestic. Det är sjukt att du får en skog. Magical out here. Man kan inte ha en skog i sin trädgård. Somewhere else. Where do you find this in Los Angeles? I'll tell you where. Nowhere. Ja, det är så sassy när han försöker sälja den här grejen. Where do you find this in LA? Nowhere. Welcome to the Thames Pavilion. Såklart. With its north south facing championship size tennis. Det är också ingen så här. Det är ingen liten vanlig. Det är ingen så här typ basic tennisbana. Nej. Music to my ears. Okej, det är guesthouse. Då ska vi alltså titta på det guesthouse. Ska jag bara utgå från att det guesthouse kommer vara bättre än något annat hus man någonsin varit i hela sitt liv. There are 5 bedrooms, 6 baths. Återigen, 5 sovrum, 6 badrum. I bara gästhuset. För att alla kommer behöva skita samtidigt. Det är helt orimligt att ni har fler badrum än sovrum. Sir Luciano Pavarotti used to love coming to the property. Han snackar mycket om Pavarotti alltså. Det är... Kan jag få se någon bilder eller? Jag vill se honom. Jag vill se honom i action. Jag vill få lite filmmaterial på när han sjunger den här tunneln. Han tror jag inte på det, Drew. What a wonderful room. Han pratar som att han kommer dit för att typ relaxa. Bara så, men jag åker ut på hotell nu. Jag ett rum här hos... Nu är jag på att fingra på de här pianorna igen. Yep, this one works too. Now we're in the car gallery. It holds 40 cars. It's truly
a collector's dream. Jag antar att den här typen av hus har väldigt mycket stora fester med väldigt mycket inbjudna människor, så då kanske det makes sense att ha ett garage som tar 40 pers, alltså 40 bilar. Men om det skulle bara vara för privat bruk, alltså vem fan har 40 bilar? Jag tror inte ens, jag har ju för fan inte ens 40 par kalsonger. Alltså det är så här. Nu ska vi titta på våra 12 000 vinflaskor, no, vad fan var det? This wine cellar holds 12,000 bottles of wine. Hur hittar man bland 12 000 flaskor vin? Man bara, uff, jag är sugen på den där special special nummer 10, den vill jag ha. Var... There was a gentleman who den fyller ju inte upp det, det är ju fan helt tomt. För ingen har 12 000 flaskor vin. Alltså köp in 12 000 flaskor vin, får du lägga 2 miljarder till. You are your closest neighbor. You've been around, you've been on the golf cart, and this can all be yours for $195 million. Titta på det där smilet. Och allt detta kan bli ditt för ynka 2 miljarder svenska kronor. Sjukt you guys. Någon dag kanske. Tack så mycket för att titta på, tyckte videon var rolig. Om du vill supporta kanalen så kan du gå in och kolla. Det finns merch nämligen. Merch länk finns i beskrivningen. Vi har hoodies, vi har t-shirts, vi har long sleeves. Alla med Lucetti Studios på bröstet och en fet varg tiger sak på ryggen. Är man intresserad, länk i beskrivningen som sagt. Ett extra tack till som like, kommentar, alla med vis och prenumerera på YouTube-kanalen. Det är precis för mig och kanalen också, verkligen, ni vet. Så för att ni tar hand om alla kings, kommer jag tycker att ni är fantastiska. Så ses för när vi ses. Hoi!